heter Anders Silver och är 36 år och är major i flygvapnet. Min befattning här på F10 är att jag är chef för andra divisionen. Jag började min flygutbildning 1982 på Ljungbyhed. Sen TIS i Uppsala, alltså typinflygningen på 35, och sen kom jag hit till F10 1984. Då gjorde jag en grundläggande flygslagsutbildning på tredje division och på flygplan 35. Jag har flugit flygplanet nu i ungefär 10 år och har 1400 timmar på flygplanet. Flygplanet är ju en 50-talskonstruktion, flög första gången för ganska exakt 40 år sedan. Byggdes i första hand för ett höghöjdshot, hade krav på sig att kunna starta och relativt korta banor, att snabbt komma i luften och stiga ut till hög höjd. Och det gjorde att man valde den här dubbeldelta-konfigurationen. Man skulle alltså ha ett flygplan som kunde accelerera snabbt och momentant svänga bra. Och det är det här flygplanet är bra på, att kunna stiga, accelerera snabbt när flygplanet är lätt. Efterhand som hotbilden ändrades mot att det blev lägre höjder som gällde, så har vi då modifierat flygplanet. Så idag har vi tankar utanpå flygplankroppen och för att få längre tid i luften, och det gör ju givetvis motstånd så att vi får sämre både stig- och fartprestanda. Men det är ju som hotbilden har styrt flygplansmodifieringarna. Flygplanet är intressant att flyga eftersom det kräver en hel del av föraren, framförallt vad det gäller start och landning, och transonic-passager har det en del egenheter som kräver en hel del av föraren, och det lägger vi en hel del flygtid på, framförallt i grundläggande delen av utbildningen.